ETFer, vi ska ta och kika på hur du hittar bästa etf för din portfölj. För det är ett ganska schysst sätt att få riskspridning och framförallt då om man vill nu exponera sig runt om över hela världen till väldigt låga avgifter. Och dessutom så har vi snickrat ihop ett nytt verktyg på vår nya hemsida där du enkelt kan sortera fram de här bästa ETFerna. Så vi tar kika på det. Och bara först, så den ser ut så här och vi har omkring, eller för att vara exakt 1587 stycken ETFer att sortera på. Så att det är klart, då vill man ha ett bra verktyg där jag kan få ut just det jag letar efter. Och här kan du hitta det mesta. För den som, är, som vill investera mer miljömedvetet så finns det ett enkelt sätt att faktiskt sortera ut ETFer vars underliggande tillgångar har ett lågt CO2-påverkan. Alltså låg koldioxidutsläpp-påverkan. Med hjälp av Sustainalytics, alltså ett verktyg som mäter just ESG och andra typer av miljöhållbarhetsaspekter har Morningstar mappat ihop vad de här fondernas underliggande bolag får för koldioxidpåverkan. Så att här då kan man hitta ETFer som har en lägre påverkan. Och det är fortfarande eh, 121 kvar som är uppmappade. Sen är det så här, alla bolag i världen går inte att mappa upp, så det finns fortfarande en del som inte har fått den här stämpeln som ändå kan vara bra. Men här är det åtminstone säkrad att Morningstar har gått igenom och säkerställt en lägre koldioxidpåverkan. Så det är intressant. Sen utdelning, det gillar många och ETFer kan ju faktiskt vara utdelande, alltså att du får lite cash in på kontot eller så kan de ju vara som vanliga fonder, att de bara ackumulerar upp det, alltså återinvesterar. Men Oavsett så kan ju du då sortera ut. Om du nu vill ha utdelnings ETFer så går ju det givetvis att sortera ut och sen så kan man ju ta ytterligare lite kategorier då om man vet att det finns liksom fastighetsbolag som jag gillar eller om det är specifikt utdelning så kan man ju sortera på det också. Då hittar man många av de här populära World Quality Dividend och här så kan vi faktiskt sortera på lägsta avgift och då hittar vi ju hela vägen ner mot. Nu, nu ska vi se, nu hittar vi en läg, högre avgift, men tar vi från lägsta så har vi 0,25 vilket är ju relativt lågt och då får man europeiska utdelningsaktier. Då vill man ju givetvis kika in på den. Och då kan vi ju se här längre ner. Vad har man för exponering? Då är det väldigt mycket euroland ungefär hälften och sen är det ungefär en fjärdedel Storbritannien och sen en del då icke-euroland. Och de absolut största kan du hitta här nere också, vilket gör att man får en ganska schysst bild för vad är det här paketet innehåller? Om vi tar och hoppar tillbaka till den här ETF screenen så tänkte jag att vi också ska kika lite på Globalindex och tillväxtmarknadsindex, vill du nu istället ha lite tillväxtmarknad? För Ofta har man kanske sin svenska portfölj, för det är lätt att hålla koll på de bolagen och man känner sig ganska uppdaterad, men vill risksprida med lite tillväxtmarknad. Då är ETFer ett väldigt, väldigt enkelt sätt att få exponering mot säg Asien eller andra typer av tillväxtmarknader. Och tar man och sorterar på lägsta avgifter så hittar man ju hela vägen ner till 0,18% för de absolut billigaste tillväxtmarknadsfonderna. Och så ser man ju då givetvis vilket index är det de här följer. Är det, och nu är det eh, iShare Core MSCI Emerging Markets. Den vanligaste brukar ju vara bara Emerging Markets inte Investable Markets. Så att kollar man Amundi Index Emergency Markets, det är väl det vanligaste indexet, då ligger den på ungefär 0,20%. Så det är ett väldigt billigt sätt att få en indexexponering mot sig tillväxtmarknader. Samma om man nu har någon annan sektor man är intresserad av, går ju det att sortera fram. Vill man ha globalfonder går ju det också och likaså här kan man hitta hela vägen ner till 0,05 Så ETFer är ju generellt sett väldigt, väldigt billiga och det är ju därför många väljer att plocka in ETFer för att just risksprida sig. Och vill man inte ens överhuvudtaget ha aktier, ja men då kan man ju välja andra typer av tillgångar. Det kan vara råvarubaserade eller bara övriga och, och andra typer av hedgebaserade. Så att ETFer är ju just för den som vill risksprida sig. Man har kanske sin basportfölj som man gillar, aktier som man har bra koll på och sen kan det här vara en del för att just få exponering. Kanske då framförallt utanför Sverige där det inte är lika enkelt att ha exponering. Jag har gjort så att i blogginlägget som tillhör det här klippet har jag även då lagt in en lista på de populäraste, de absolut största och lite andra kategorier som kan vara ganska roliga att kika igenom. Så se till att läsa igenom den också så du tar del av den listan. Och Sen skickar jag med till dig vilken ETF tycker du tycker är intressant. Få igång diskussionerna och dela och tipsa med varandra så blir vi bättre investerare och tillsammans får en bättre riskspridning. Jag säger tack så mycket för mig och lycka till med ETF-investeringarna.